Morgan började tidigt idag och är nu på väg hem för att möta upp sin vän och kollega Ola-Conny. Vännerna ska tillsammans måla om Morgans hus. Hallå Ola. Hej du. Har du väntat länge? Nej, jag kom precis nu. Ja, men jag tänkte att du skulle måla allt i gula. Ja, men det fixar vi. Det är bra att ta det. Absolut. Vi får köra en gång, annars får gå kvällen. Ja. Behöver du banka i spiken? Ja, eller? Men jag kör i spiken. Ja, jag kommer. Jag ska bara byta om. Ja. Man saknar ju det där med att jobba på bygger. Det gör man faktiskt ibland. Jag har jobbat som murare innan och då har man ju alltid haft sin spann med så här med alla dess verktyg och så. Tänkte jag tala med det kittet som är kvar. Jag bara frågade Ola om han ville tänka sig att ställa upp och måla några dagar. Han är ju murare med kunskapen, va? Det är noga att få i spiken. Jag är ju ny på fastighet och sånt, så det är väldigt bra att ha en sån vän som Ola-Conny som kan det här. Det är några grejer, det är inte vem som helst som kan det heller. Ola-Conny, vågar du göra om den här snurren? Jajamän, inga problem. Nej, det gick inte, men vi kör en gång till. Nej, fan. Jag har testat detta för. Nej, helvete. Nej, det satt bra innan. Så ska det vara. Sväng med den här. Jag har gjort 1000 miljoner gånger. När det väl ska till kritan så kan man missa ibland, va? Det är första gången på 10 år.